Hej och välkommen. Mitt namn är Niklas Fersén. Jag arbetar som naturfotograf och idag så befinner jag mig i ett fantastiskt vackert dimmigt landskap som ni kan se. Ni ser stammarna här bak som bara försvinner in i dimman. Riktigt häftigt. Dessutom är det bara några steg utanför där jag bor. Om du inte redan prenumererar på den här YouTube-kanalen, då tycker jag att du ska gå in och göra det här ganska så omgående. Prenumerera gör det enklast genom att trycka här uppe eller här nere. Häng med nu. I've been searching, follow every step, every road, every single trace. Can you tell me where to start? Idag är det verkligen ett superfint landskap ute. Det är kul där hur mycket det kan skilja sig i den här skogen som man har gått i så många gånger. Men det skiljer sig så mycket från årstid till årstid och vilket väder och vind det är. Och nu är det väldigt tät dimma här. Dimman har väl egentligen två olika skepnader här, eller man säger. Vi har dimman som är lite ljusare, det är den dimman som ni ser här i bakgrunden. Men sen har vi dimman som är lite mer murrig, va? Lite mer mörk, och den finns inne i den här gammelskogen. Och min tanke här idag är att fotografera både och. Ett tips som jag kan ge er precis nu direkt här, det handlar om hur du ska exponera i tät dimma. Som ni ser så har jag en liten gran här bakom mig som jag använder mig av när jag jobbar med mer kreativa ICM-bilder. Men nog lite mer om det senare. Tipset som jag skulle ge dig var att använd inte allt för höga ISO:n och underexponera inte bilden alldeles för mycket i tät dimma, för då kommer det att bli väldigt, väldigt kornigt i bilden. Det är ju så att All brus och sånt, det syns ju i de homogena ytorna i bilden, exempelvis i bakgrunds- och skärpa. Så det här fungerar ungefär på samma sätt. Så vad du vill göra här egentligen är viktigt, är att du inte har allt för höga ISO-värden och att du också exponerar lite mer efter högdagrarna. Då kommer du att få mycket snyggare och renare täta dimbilder. Solen har inte hunnit gå upp än och jag tror att det kommer bli än mer vackert där borta när solen väl kommer upp över horisonten och verkligen kommer igenom dimman. Kanske att vi kan få lite snyggt sånt här guldaktiga gudastrålar från himlen. Jag har ju arbetat här med den här granen som jag sa alldeles nyss, och när jag ser så här stammar rad på rad i så här tät dimma, då tänker jag direkt på ICM. Det vill säga att du egentligen rör kameran under exponering. Så du ska ha en relativt lång slutartid. I det här fallet så har jag 1,6 sekunder. Det kanske är lite väl snabbt, så om jag drar ner den beror det också på hur snabbt du gör den här ICM-rörelsen. Men om jag ställer in den här på, vad ska vi säga, vad landar den på? Vi får se vad det blir. Perfekt. 1,6 sekunder ligger jag på här. Men vad du ska använda för slutartid, ja, det vet du bara i din rätta situation och hur snabbt du rör kameran, som sagt. Wiser ain't older. Just hold on to what you believe in. Under bridges and heavy rocks, we keep on dancing. Yes, we've traveled far, seen so many dark. Some rest, nevertheless, a caress, so
när jag går runt i landskapet på det här sättet så är det ju vissa grejer som jag letar efter. Givetvis, det handlar om ljuset. Ljuset kommer ju här. Ni kan se att det sipprar igenom lite ljus här borta. Det kan bli riktigt härligt. Men jag letar också efter de här trädstammarna. Och det här är ju planteringsskog. Min egen skog. Det här är ingen gammelskog på något sätt och vis. Vi har lite gammelskogsprägling en bit här inne. Men just här så är planteringsskog. Det som är positivt, om man ska säga att någonting är positivt med planteringsskog ur en naturromantikers syn, så är det ju de här stammarna som står väldigt, väldigt rakt och ja, planterade på ett sånt sätt så att man får en väldigt fin skärpedjup genom bilden med och dimma och alla de här stammarna, så man kan arbeta helt enbart med stammar faktiskt. Nu börjar den här dimman som var tidigare försvinna lite, i alla fall från skogen här, och solen har gått upp och tar vid och landskapet blir helt annorlunda när solen går upp. Och då är det frågan, är det dags att be sig hemåt nu då? Nej, jag tycker faktiskt inte det, för att det är fortfarande ganska mycket dimma ute på ängsmarkerna här ute och jordbruksmarkerna. Och den här dimman sipprar in i kanten av skogen, så jag har tänkt fotografera och arbeta med det istället. Det var allt jag hade att bjuda på för idag. Hoppas att just du har funnit lite fotoinspiration och själv vill be dig ut i det här så här dimlandskap när de blir. Det är fantastiskt. Jag har haft en härlig morgon i dimman. Missa nu inte tema torsdag på torsdag, då vi pratar om någonting som har med foto, ofta teknik, att göra. Ha det nu bra så länge i stugorna. Så hörs vi. Hej då. I've been searching, follow every step, every road, every single trace.